annars inte komma hit. Vem var det som slet som bara gick, som gick sin väg fast den inte fick? Vem är den som inte säger hej, som inte bryr sig om att vi säger nej? Som bara går fast den inte får. Vem var det som smet, som bara gick, som gick sin väg fast den inte fick? Vem är den som inte säger hej, som inte bryr sig om att vi säger nej? Jag hinner inte svara på det. Jag bygger en grej, har inte tid att säga hej.